Vet du vem som har regisserat den här videon? Nej, jag... Nej, är det någon jag känner? Ja, jag skulle tippa på det. Ja, jag är rädd för att jag gör det kanske. Men vem är det? Det är Thomas Alfredsson. Tillsammans med producent John Nordling, mannen som ville kalla mig bräcknullare. Ja. Det är väldigt, väldigt roligt. Vilken liten värld vi lever i. Jag har gjort en ganska, den är väl inte med i ett program. Jag har gjort en video med Carl Lewis. Den har ni inte sett, va? Vi tänkte om en Break It Up. Ja, precis. Vi tänkte om det. Den borde vi nästan beställa nu så vi kan lägga den. Nej, den ska ni inte visa. Den är, men hur kom du i kontakt med Carl Lewis? Nej, men det var för att jag jobbade på ett barnprogram. Och sen skulle de göra en Druvan var det, precis. Och då skulle han komma till Sverige och så hade han släppt en skiva. Och då så frågade producenten mig, kan inte du göra en video? Och du tycker, jag hade inte gjort någonting innan alls då. Det är så jävla... Vad säger du? Jag tycker någonstans att den här videon har någonting i all sin liksom... Plats 14. En snubbe som heter Mark ringer in till radiostation för att vinna en Harley Davidson. Okay, hello, Triple M. Yes, hi. Hello, what's your name? Mark. Okay, now, Mark, you're in the draw for the Harley Davidson 883 Sportster. Now, listen, Mark, are you an AC/DC fan? Yes. Do you have a motorcycle license? No, but I'll get one if I win it. Okay. I'm going to win it. You're going to win it, Mark. You're going to win. I like that confidence. Yes. Well, okay, we've got to ask you a question, mate, before we can put you in the barrel. Yeah. Okay, spell AC/DC. A-D-A-C. I'm going to ask you again. Hang on. How do you spell AC/DC? A-D-A-C. Mark. One more time, Mark. I'll tell How you do what, you spell I'll, AC/DC? I'll kill you in a minute. Marcus. Yeah. Mark. Mark, yeah. Yeah, say AC. How do you spell AC? Spell AC/DC. How do you spell A-D-D-C? A. A-D-A-A. Oh, I'm getting this all wrong. Mark, just spell A-C-D-C. A-D-D-C. Oh, you idiot, it's A-C-D-C. A-C-A-C-D-C. A-C-D-C. A-C-D-C. Just say that. A-C-D-C. Yes! Yeah, Mark, it wasn't that hard. Okay, Mark, not only that, we're going to give you a copy of your favourite AC/DC album. Anything AD/DC is good. Hey, how about we give you a copy of Back in Black, which is fantastic. All right, mate? Hey, cool. Gubbevars. Vad är det för program? Det heter 100 höjdare där vi listar de roliga ögonblicken som vi har enat som är roliga. Och har vi för gäst? Vi har Felix Herngren här. Bra. Du, kan du, bara, du berättade någonting om Shaboom. Kan inte du dra det? Det lät roligt. Nej, jag gjorde en video med Shaboom i den här studion faktiskt för 15 år sedan kanske. Ja. 20. Nej, ja, jo, kanske 20 år sedan. Och då var han tvungen att byta byxor i studion. För det hade gått så mycket övertid. Och jag sa så här, byt här inne. Nej, jag vill inte det. Så här. Det här är Dag Finn. Dag Finn, ja. Och då sa jag, nej men inte här, kan inte få gå till logen. Nej men byt nu, för fan. Det är bara snubbar här och det är någon brud. Vad är problemet liksom? Så byt nu, jag var skitad. Jag var regissör för videon då. Så i slut krånglade han av sig byxorna. Då hade han en sån här stor servett. Nej! I Dag Finn! För han och det tyckte han var pinsamt att visa det. Men såg man då, när du tog de här bilderna, så här, märkte man då att... Tänkte du nog vilken jävla bula han har där? Eller var det Nej, jag var så fokuserad på annat faktiskt. Var du det? Ja, det var helt sjukt att det var det. Ja. Apropå buler. Vi rusar vidare. Bulor! Plats 13. Aerosmith genomför världens kortaste rockkonsert. Som de har knarkat killarna i Aerosmith. 70-talet var, om vi ska förenkla saker och ting, en enda lång dimma för ledargestalterna Joe Perry och Steven Tyler. Tyvärr raserade knarket många gånger omdömet hos de här två herrarna. Aldrig blev det här tydligare än när de turnerade i USA mot slutet av 70-talet. Hey dude. I'm so fucking tired of playing the same setlist every night, man. Yeah, I know. How the fuck are we gonna get the spirit back, man? Yeah, yeah, yeah.
I know. Yeah. Steven har en pangidé. För att bryta turnétristessen ska de vända på låtlistan och börja med extra numret. Och vips så hade Aerosmith genomfört världshistoriens kortaste gig. Klassisk historia det där givetvis. Men vadå, gick de av scenen? Ja, men de trodde väl att de hade spelat hela konserten. De hade ju någon gammal ryggradsreflex. Så fort vi hade spelat Walk This Way, det är vi klara. Så att de var ju så borta. De var ju bortknarkade. Men de tänkte ju så här, ja, vi vänder på låtlistan så känns det spännande. Vi får en helt annan rytm och så vidare. Men när de hade spelat Walk This Way, då var de så vana att gå av scenen. Så då trodde de att konserten var slut. Det är som den här, som ni visar i första programmet, den här, han som är självmål i hockey. Ja, men det är precis... Wow! Ja, men det är precis samma grej. Och i det programmet så frågade jag Christian Luke. Jag sa att du ser ut som en kille, du är en kille tror jag som är oerhört fascinerad av droger men som inte har provat så mycket. Mm. I ditt fall så känns det som att du är en kille som inte är så fascinerad av droger. Och... men har provat. Exakt. Jag tror inte det heller. Men... Nej, jag är inte så fascinerad av droger alls faktiskt. Jag tycker väldigt illa om droger. Men droghistorier, och... tycker du det är kul? Liksom? Ja, det kan vara roligt att höra hur folk har klantat till med droger. Absolut, det kan vara roligt. De här killarna har ju gjort det väldigt mycket. De har ju ett 70-tal som de knappt minns. Och det finns en väldigt klassisk historia med Joe Perry då. Som var, han är gitarristen. Ja. Han hade varit gift med sin fru i 4 år. Och så var han så borta på droger under de här åren. Så en dag så klev han ner i logen och så med sin fru. Och så sa han bara, guys, I want you to meet my wife. Och de har träffat henne 500 gånger. De har träffat henne 500 gånger. Jag har gjort en liknande grej, höll på att säga, utan knark. Jag, när jag var gift förut så skulle jag släppa av min fru utanför en affär. Aha. Och sen så gick det inte att parkera där. Så jag sa, jag kör ett varv liksom. Hon sprang in. Sen kom jag runt kvarteret igen för att se, leta efter henne. Hon kommer fram till bilen. Jag känner inte igen henne. Vi har 2 barn ihop. Hur tar man sig ur det? Och hon börjar så här slå på bilen. Så jag tänkte så här, vilken galen kvinna. Så jag tittar på henne i backspegeln. Får ögonkontakt och bara så här, hon är galen. Kör vidare ett varv till. Ja, det är ju fenomenalt. Ja. Och sen var det uppförsbacke efteråt eller? Ja, nej men så jag... andra varvet kände jag igen. Vad tänkte du? Shit. Nej, jag blev helt chockad faktiskt. Jag tänkte nu har jag sett på gränsen till utbränd. Nu står det i mina papper här att vi ska åka till Japan. Kan det stämma? Åh. Ja, men det kan jag kommer ihåg den där rumpslickarfilmen. Det var ju fantastiskt. Ja, den är var fantastisk. Ja. En annan slags rumpslickeri nu då? Ja, vi kör med det. Plats 12. George W. Bush ignorerar varningen om att ta det försiktigt med ostron under sitt statsbesök i Fjärran Östern. Luckily, whilst in Japan, the United States president did have friends to give him a helping hand. During a banquet, George Bush fell ill. News cameras reported the concern of all around. Within minutes, the president was receiving medical attention.